Let's do another Swedish reading with subtitles. Oi! My name is not Sven, it is Martin, ja. Yes, so last week I posted a video where I talked about how the pandemic has been affecting us here in Sweden. And the format then was that I spoke about it in Swedish and then I had subtitles both in Swedish and English below. And in order for you to access those, you have to press the little button to turn on subtitles. In this video, I'm going to tell you a bunch of facts about me. Yeah. So here we go, and where we switch to Swedish. Jag är född på en lördag. Jag älskar falafel. Jag har åkt buss mellan Los Angeles och New York. Under 2019 var jag utomlands varje månad i olika länder. Jag är mellanbarn. Jag har en hole-in-one i frisbeegolf. Jag vloggade för första gången 1999. Jag har en Wayne Gretzky-autograf. Jag har designat en egen klocka. Jag har pratat svenska med den thailändska kungens bror. Jag har en utåtstående navel. Jag har varit tillsammans med min fru i nästan 20 år. Jag läste franska, spanska och latin på gymnasiet. Jag såg Lejonkungen på bio 3 gånger. Jag föredrar efterfester framför förfester. Jag vann en uppsatstävling om rasism i 7:e klass. Jag såg den sista konserten på gamla Wembley innan den revs. It was Bon Jovi. Jag är vänsterfotad. Jag är 15 116 dagar gammal. Jag har sjukdomen ulcerös kolit. Jag har en gång somnat gåendes. Jag sjöng Happy Birthday till Michael Jackson på hans 39-årsdag. Jag vill att For Good från musikalen Wicked ska spelas på min begravning. Jag har sovit utomhus en hel natt i både Oslo och Stockholm. Jag har opererat trumhinnan i öronen 3 gånger. Jag har slagit ett Guinness världsrekord. Jag har varit med i Sveriges östligaste podd, Fredagsmåndag. Jag har besökt alla Stockholms tunnelbanestationer under en dag. So there you go, a bunch of facts about me, and if you have any questions about any of these, please put them in the comments and we'll continue the conversation right there. If you're new here, why don't you subscribe to my channel and watch my videos come out every week? And if you're into Swedish, you can follow the Swedish language on Instagram, where I post daily stuff about the Swedish language. Now I'm going to continue watching the final round of the Swedish highest soccer league, where my team Malmö is going to win the whole Skjuta ballongen. See you next time. Bye.